Shala, nu ska vi köpa en kamera, det kommer bli skitnice, häng med. Det är typ så här 20 grader varmt eller någonting, jag har ingen aning, skitvarmt. Jag går med en tjock hoodie och de här jeansen. Och det är jävligt varmt, jag vill inte gå med det, kan du hålla? Eller ska man bara så här? Nej. Svart tröja på, det kan bli jävligt lökigt, det är med. Revolution. Det är revolution. Kanske ska jag förklara för er också vad vi ska göra. Vi ska gå och köpa en grej, jag ska köpa en grej, en cool grej. Som min kära vän Alpsig har läst på väldigt mycket, ska vara väldigt bra. Så hoppas att det inte är något dåligt köp nu, hoppas det är nice. För det handlar om cash. Det gör ju det. Det gör det, det är nice. Ni kommer digga det. Jag hoppas med hela mitt hjärta att Lars-Åke är här. Ja. Eller det var Lars-Åke va? Ja, Lars-Åke, jag snackade med han igår, han är här idag. Han är här idag, Lars-Åke är här idag. Lars-Åke om du ser det här, shoutout till dig alltså. Riktig bickan alltså, bickan inte mer. Sätter man sig här, då funkar det inte. Har nu. Okej, okay, det funkar visst. Det funkar visst. Det funkar inte när man var här förra gången. Nej. Det är 3000 grader här. Vi är inte här för att dricka varm choklad. Jo. Man ser det. Kolla. Fast den här chokladen är så skitstark. Vad hände precis? Köpte kameran. Nice. Nej. Nice, nice. Vi har ju fan att gå ner dit. Alltså, ja, vi går ner och sätter oss vid vattnet och unboxar. För det här är inte nya kameran om någon undrar. Nej, den har vi här. Där. Alltså om någon undrar, det här är fan farligare att gå över en cykelväg än typ en vanlig bilväg. Ja. Åh, jävlar. Åh, där kan vi sätta oss och ta oss något. Eller ska vi sätta oss där uppe kanske? Bra. Här på utserveringen. Tja, medan Samuel är borta så skiter en fågel i väskan. Och den här låg över kameran. Så att fågelskiten kom bara på den där. Och lite i väskan. Eller lite här. Driver du? Så den missade precis våran spillans nya kamera. Men vadå, sket en fågel på den där? Ja, den sket i väskan. I min väska? Nej, i den här. I påsen? Ja, typ. Vad kom han och sa till dig? Nej, det var han bara om du började tappa honom. För jag såg så här frågan ut. För jag trodde först det kom från taket. Nej. Tack för hjälpen. Du är ingen konstig. Här har ni lite mer grejer. Tack, schysst. Du fick massa papper här, så shoutout till det stället. Alltså. Där. Den här köpte vi. För att man måste ha speciella snabbheter på minneskorten för att kunna filma i 4K och sånt där. Då köpte vi en sån här. En Panasonic Lumix GH4R. Uppdaterad versionen av GH4. Så här har vi den. Sjukt bra grejer. Filmar i 4K typ 1080p, 60fps, ultrawide. Den kan filma i så här HDR och massa jävla skit. Asmycket mic. Mm. Så den har vi. Behöver ett objektiv också. Och då var en rätt självklar kandidat till det. Ja. Ett Lumix, eller Panasonic 12-35mm alltså. F2.8 som är riktigt bra för att filma. Det jag blir... kan tänka mig att många som kollar på videon inte har någon aning om vad det här är. Jag har inte heller någon aning. Det är den här grabben som har aning. Han vet väldigt mycket om kamerasidor. Jag vet typ ingenting helt ärligt. Men det här ska tydligen vara det bästa. Det här ska tydligen vara bra grejer för ett bra pris. Ja, vi fick ett riktigt bra pris. Shoutout till Lars-Åke och Scandinavian Photo. Ja, Kungsholmen. Shoutout. Kungsholmen, ja, Malmö Allstrand. Det är väl Kungsholmen. Okay. Ja. Same shit. Okej, okay. Alltså jag trodde det... Åh nej. Vänta. Det kanske inte är kolasås. Det luktar kolasås. Är det kolasås? Men det kan inte vara, eller hur fan då? Va? Det luktar kolasås. Vänta, va? Det här är inte bajs. Det här är lite gott. Det gör det. Ja, det är ju tydligen inte bajs. Det är eller jag vet, det kan vara bajs. Det kanske bara jag som tycker bajs är gott. Ja, jag går och tvättar händerna. För jag vet inte, om det är bajs vill jag inte ha det på händerna. Liksom. Ja. Så köpte vi ett till batteri också, för det är bra. Dra jävla massa batteri och filma i 4K och sånt där. Och hålla på när man är på DreamHack och sånt. Okej, okay, så nu filmar jag med min nya kamera. Och jävlar, det är en massa fåglar som flyger runt. Anstår du fotboll lite? Jävlar, vad fan, det blev ju krig. Ja, det är fan vev. Och jävlar vad de vevar. Men vi sitter och chillar här. Vad fan hette parken nu igen? Målmälarsland. Ja, precis. Ni hörde. Och ja, vi sitter och chillar. Vi testar nya kameran. Vi tänkte inte testa slow motion nu. Vi kan ha, vad var det? 96 fps va? Ja. Ja, så det blir sjuk slow motion. Så vi kommer visa lite. Så ni kommer få se lite så här nice edit med lite musik och grejer. Så kommer vi visa hur det ser ut. We'll be right back.
should tell you that they love you. Then they ask where you coming from, like you the only one feeling how you feeling. Then you lie just to make it sound appealing to him and her and even the family that you keep close just to blow the steam like Stanley. Bam, så där. Gott folk, vi har hållit på lite med kameran nu. Han har fotat lite med sin kamera. Och vi ska till Kungsgården nu. Träffa min brorsa där, även om han är där med någon. Men det är fredag. Och det är jävligt fint väder. Det är typ årets finaste dag hittills. Än så länge, Sveriges bästa dag. Jag skulle fan säga att det är det, alltså. Seriöst. Ja, skitbra väder, ny kamera. Ja, nu mår man. Förutom att jag är sjuk. Typ sjuk. Alltså jag börjar bli sjuk. Och jag är typ sjuk. Men det kommer bli värre också, så det suger boll. Det är den, det är den. Jag lovar det, det är den. Just det, jag bara passa på att säga en sak. Jag såg nu, för typ så här bara 10 minuter sedan. Jag är nominerad till årets gamer på Guldtuben. Tack som fan, alltså verkligen stor tack. Nu gäller det att ni går in och röstar på mig. Ni går in på guldtuben.se, jag kommer lämna en länk till hemsidan i beskrivningen. Och så här röstar ni på dem. Ni bara klickar på själva profilbilden. Och sen scrollar ni längst ner och klickar på rösta. Gör jättegärna det. Det skulle vara jävligt coolt om ni kunde göra det. Så du blir jätteglad. Tack. Ni kan gärna kommentera också vad ni tycker om det här. Alltså är det bättre bild, är det bättre, liksom är allt bättre. Fast nu kommer folk trolla och skriva att den andra var bättre säkert. Så jag började inte med den här frågan. Jag ska ha den då. Jag träffar min brorsa nu. Vart är han? Jävlar, här har vi en sommar igen. Ja, här har vi en. Brillor och grejer. Hej, är det nice eller? Det är nice. Vad fan, ser inte det. Kör man. Vad händer? Är den bra? Jo, det är fett händer. Vad sa du? Mycket händer. Mycket händer. Mm. Jag måste fan ta mig. Det är fett jävla varmt att jag löka sönder. Är det? Kolla, ser du hur röd jag är? Men jag är inte så jävla. Jag är fan solbränd. Jag skulle säga att Samuel, du tar av dig skorna, tröjan, lägger in sys i mitten av fontänen. Ja, och cringear till ja, level 1000. Med Peakface-låten live på. Nej, men jag rullar då. Mm. Ja. Bye bye. Bye bye. Kul gott. Med Lion och Lakis. Ja. Good shit, good shit. Det är bra när man deffar. Ja. Det är jättebra när man deffar. Det är one on one sen. Och det är så jävla mycket folk här. Ja, men vad tycker vi om en full Kungsträdgården? Lökigt eller lökigt? Lökigt med många ö. Ja, det är nog egentligen du talar det. Vi har gått från Kungsträdgården till Hötorget. Från Hötorget till Stureplan. Från Stureplan till någon donken här. Ja, för vi fick inte komma in och filma på Hötorgets gym. För de är coola. Sats, om någon vill kolla på det. Varför får man inte filma? Jag fattar inte. Man får göra det på Friskis till och med. På Friskis form, du vet det står på deras hemsida. Om man filmar själv bara får man göra det. Ja. Men jag fattar inte, alla som gymmar på Sats, det är så här hardcore som ligger ut så här på Instagram och Youtube, så här videos. Varför får man inte filma då? Varför får man inte filma? Hallå? Ja, vi blir typ kickade därifrån. Ja, han bara typ gå ut. Ja. Vi bara, vi inte ens börja filma, sluta typ håll på. Men nu är typ planen att vi ska käka lite donker för den här jäveln vill ha mat. Och sen gå in och testa på Stureplan, för där har vi fått gymma förut. Så ja, det borde gå. Här har vi då en video på Samuel som inte skulle äta donken. Men när jag och Flinkan ätit upp så han bara, man kanske borde gå och köpa typ 6 nuggets. Mm. Kommer han tillbaka med 20 nuggets, 3 cheddar dip. Men man får väl med 4 egentligen? Ja, det ja, vara, då blir det skammal. Ja, då kräver en till. Mm. Jag vloggar. Tja! Jag ska få med vloggen. Jag vet inte vad som hände, men allt sig gick förbi någon som man kände. Ja, några tjejer du vet. Ja, och nu ringer de. Och nu ska de ses, bara för att säga hej. Ska vi upp igen? Nej, men jag kan inte göra det här. Ska vi filma? Var med i min vlogg! Hej Samuel! Hej! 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 Nej. Vi gör det så, gör det så. Oj, tja! Jag känner igen dig. Kung. Det är nice, det är nice. Vi får hälsa vloggen. Jag får inte vara med. Vill du få med? Hey Tio, du är fett jävla fönttönting. Oj. Nej, men det är kul att träffa lite subs. Det är skitkul. Ja, nu utomhus igen.
Har du hittat dem? Är de där framme? Nu ska han träffa, nu ska han träffa, nu ska han träffa! Oj, oj, oj! Gubbar och gamla är arga. Vadå då? De hejtade ju på oss på tuben också, för att vi satt oss på några säten. Så kom en gammal gubbe, han bara... Ja, det här är ju egentligen en priority seat för gamla. Vi bara, vill du sätta dig ner? Han bara, nej! Och så bara slog han på den där skylten bara. Och så frågade någon annan tjej också. Ja, sen bara, nej! Gick han därifrån. Man bara, tack! Fuck you! Fuck you too! God folk, nu är det dag nummer 2. Eller alltså dagen efter jag filmade liksom, om ni fattar. Det är en annan dag nu. Och jag vaknar upp och är mycket sjukare idag. Jag är fett snorig. Och jag har ont i halsen som fan. Och jag är liksom förkyld. Det heter väl förkyld? Ja, tror det. Okej. Skitsamma, jag har blivit sjuk i alla fall, vilket suger fett jävla mycket. Men skitsamma, det var allt för den här vloggen. Jag hoppas att jag diggar den på vänster. Jag kommer göra mycket, mycket fler vlogs nu i framtiden. Eftersom jag har skaffat den här kameran och jag kan göra mycket coolare filmer då. Nu är det väldigt, väldigt ljust på kameran. Ni kanske tänker bara, fan vad ljus är, fan blått det och sådär. Och det är för att jag inte lärt mig kameran till 100%. Jag vill ha det liksom så här fint, vad ska man säga? Så fint ljus, eller ja, vad menar du? Ja, det är liksom, det är så jävla mycket så här. Man måste ställa in efter vilket så här ljus man är liksom, om du är liksom utomhus eller om du är inomhus och det är lite mörkt ute, måste man ha inställning efter det. Och jag kan inte riktigt det än. Jag får lära mig det. Men det kommer bli bättre. Men det var allt från vågen. Jag hoppas ni diggade. Glöm inte att prenumerera på min YouTube-kanal här. Subscribe. Oh, det är samma sak. Glöm inte att likea, prenumerera, kommentera och rösta på mig på guldtuben. Ni hittar länk i beskrivningen. Så får ni så jävla bra. Peace out.